Jag säger hjärtligt välkomna Sparpodden. Vi dyker in här i kontoret mitt i sommaren. Hur är läget Frida? Jo men Det är bra. Jag tycker att det känns det kanske det är väldigt nördigt men alltså, mm. jag tycker att det är lite skönt och lite härligt ja. att dyka in mitt i den här rapportfloden och få liksom grotta lite i den. Ja, eh, lite semester lite. Exakt och det är, ju, det är ju vårt primära syfte. Det är förvisso kul att följa börsen men nu är det ju rapportsäsong. Mm. Uh, och uh, I sådana här spännande tider så tänkte jag att vi ska uppdatera lite spaningar kanske mm. som vi har hittat i den här rapportfloden uh, som vi befinner oss i. Vi spelar in det här fredagen den 17 Sitter vi här i ett uh, mörkt uh, rum utan mm. fönster när solen skinner där ute. Exakt, men det är trots allt ja, det är en, en superfredag med tanke på ja. hur tung den här dagen var. Så att, uh, man har knappt tänkt på att det är soligt ute. Det har bara varit så här fullt ös. Och Vad är känslan då kring rapporterna? Nej, men det är en bra känsla. Det är mycket sol där också. Det är mycket, det, precis, eller så här, det är i alla fall inte så molnigt mm. <laughs> som man hade förfarat <laughs> Om man säger så istället. Ja. Eh, nej men, i, alltså det, är ju, det har ju kommit bra rapporter. får man ju säga. De har ju varit mycket bättre än befarat. Eh, verkstad... Eh, alltså så här lite splittrat på ett sätt. Mm. Därför att Resultaten har varit ofta bättre än väntat. Men framtidsutsikterna har skilt sig ganska mycket åt mm. mellan de större rapportbolagen. Om vi tar Atlas, så hade ju de, där gick ju rapporten, eller aktien gick starkt på rapporten. Och En anledning till det var ju också att man såg att man nu återhämtningen kommer här. Eh, ja. Man såg liksom ganska positivt på och så såg det inte riktigt ut hos Sandvik Nej, som kom samma dag. Ja. Inte riktigt hos Volvo heller som kom idag, fredag när vi eh, sitter mm. här. Eh, så lite splittrat vad gäller framtidsutsikterna, men resultaten är ju överraskande. Och Är de överraskande skulle du säga, bra i relation till vad man förväntar sig eller med, mot tidigare år? Lite ja men Förstås ja. i relation till vad man förväntar sig. Ja. Ja, så är det ju. Det är ju, det är ju fallande orderingångar. Men man lägger inte särskilt stor vikt Nej. vid det för att det är, det är ju så väntas. Så då, Det är klart att det handlar om vad marknaden har väntat sig. Ja. Eh, Ja, i termer av vinster och så. Ja, men generellt sett så är det min observation också att analytiker var ganska duktiga på att skruva ner mm. förväntningarna rätt ordentligt. Ja. Man trodde ju förmodligen att den här coronan skulle bli mycket längre, varaktig och mycket djupare mm. ur ett ekonomiskt perspektiv. Så, nu, så att Förväntningarna var väldigt lågt ställda. Mm. Och det är verkligen det som jag har lite känslan av att här i närsikt har man ganska mycket fasta på. Men, men så här... Drar man ut perspektivet lite och jämför med förra året så ser det ändå dåligt ut. Det faller. Ja, självklart. Jo, men Så gör och Det är vi ju så inkörda på, på något sätt. Att ja. det är knappt är en issue. för att det, det är ju alla medvetna om, att det, det är så det ligger till och att det handlar ju snarare om längre fram vad som händer då. Och då så där säger man ju alltid Det är alltid intressant och framåtblickande delarna i rapporterna. Ja. Men det är verkligen intressant. Ja. Eh, Kanske lite extra den här gången just för att det är ju, just eftersom börsen och aktiekurserna skiljer sig så pass mycket mot den reala ekonomin. Ja. Eh, och Då blir det ju såklart väldigt viktigt vad vd säger om de här kommande kvartalen för det är de man hoppas så mycket på. Exakt och, och framförallt då hur, hur vi reviderar förväntningarna framåt. Mm. Eh, kommer... För när det så här pass mycket i förväntningarna. Först då om vi bara blickar tillbaka till första kvartalet. Ja, det var ju katastrofalt mm. för då kom hela coronan och det var ingen som hade förväntat sig det när vi klev in i året. Så Då var ju alla estimaten på tok för höga och sen nu då under mars, april, maj så har man ju skruvat ner alla förväntningar mm. alldeles för lågt. Mm. Och Nu då börjar vi komma in på lite mer liksom, eh, någonstans däremellan. Mm. Och det där har vi varit inne på lite grann förut. Att det har ju varit väldigt, väldigt svårt för ja. analytikerna just också för att bolagen inte har varit superpigga liksom, på att ge Nej. sin syn på hur den egna verksamheten påverkas. Också för att det har varit svårt. Alltså det har ju varit stor osäkerhet och det är fortfarande stor osäkerhet. Men nu vågar man ju på sig guidningar i lite högre utsträckning än vad man gjorde i första kvartalet för att börja klarna lite mer. Men det här är ju inte över. Så att det, är ju, det är just därför man ser den här splittringen i bild av framtiden mellan Atlas och Sandvik exempelvis. Ja. och Det har varit ändå ganska många omvända vinstvarningar mm. Mm. så här inför rapportperioden. Jag sammanställde en del av dem. Jag har säkert missat några. Men nu pratar vi juni och här nu då in i juli, den första eh, halvan av månaden. Och Vi har ju en del storbolag som Hexagon och Electrolux. Eh, Mersk, danska rederiföretaget. Eh, Getinge och Arjo. Ja. Eh, de har ju klart gynnats av det här med ökade behovet av respiratorer. Ja, så Det kunde man ju se komma kanske, eller så att, det, att de, ja, ja. de har gynnats. De går, Exakt, ja. de har gynnats men även deras ja. guidningar var för låga. Att mm. De behövde ja. vinstvarna och skruva upp förväntningarna mm. ännu mer. Eh, sen har vi ändå så här, Zalando, Boost. Uh, new Wave kom in här nu bara typ idag eller, igår mm. eller något sånt Så att även liksom, uh, konsument, uh, konsumtionen har hållit i sig ganska mycket. Nu är det förvisso då de som har mer exponering mot den digitala marknaden som har stått still eller till och med gynnats ja. i det här. Mm. Äh, vi ser ju inte så mycket från butiksdrivna eh, Nej, bolag. det gör vi ju inte. Eh, nej men precis. Men det som man kan se här är att det finns ju en ganska stor grupp bolag som har nyttjat statligt stöd. Ja. Och Det är ju i ganska hög New Wave, och flera av de där eh, har ju ja. nyttjat det. Eh, och Ja, när staten tar kostnaderna då spiller det ner på sista raden också. Yeah. Så att Det är ju det som vi ser i ganska hög utsträckning här. Jag har inte hunnit läsa extremt många rapporter, men de jag har hunnit läsa så känns det ju inte som att det är en av de absolut största sakerna man diskuterar. Nej. Tyvärr, mm. för den är ändå väldigt definierande för det här kvartalet. Alla de statliga stöden är ju en konsekvens av coronan. De kommer inte förbli, utan Nej, snarare kommer de rullas en... tillbaka. Ja exakt, och blir det en stupstock då? Liksom när det här ja. dras tillbaka? Det är ju såklart frågor man kan ställa sig och jag håller med dig om att det, det kanske man måste resonera ja. lite grann kring. För bara kikar vi på en del av dem, som det här tillfälligt sänkta arbetsgivaravgifter och egenavgifter. Uh, de har ju varit mellan mars till sista juni. Och Det är ju då ju företag med upp till 30 anställda, så det är ju inte särskilt många börsbolag som kanske det drabbar. Men det kan ju vara underliggande bolag som är kunder till börsbolagen eller underleverantörer mm. eller på annat sätt har en indirekt koppling. Det, är liksom många, det finns många små bolag i Sverige som i sin tur påverkar hela den svenska ekonomin. Men så att Det där rullas ju tillbaka. Och sen De här tillfälliga rabatter för hyreskostnader den har ju också varat nu fram till sista juni. Mm. Det är fortfarande statligt stöd för sjuklönekostnader mm. som man nu förlängde i både juni och juli. Men, men det är ju tanken att de också ska mm. rullas tillbaka här efter sommaren. Mm. Så får vi väl se då vad regeringen hittar på. Om de bedömer det lämpligt att rulla tillbaka det eller om de vill försöka lobba för att förlänga. Ja, det kommer väl förmodligen vara den stora Debattfrågan under Ja, och det här med augusti. permitteringarna definitivt. –Och Det är ju den, tycker jag, den stora ja. frågan här. För att Där kan man ju verkligen se att det är stora kostnader som staten har tagit, som inte företagen då har ja. behövt ta. Så att, ja, det, det blir ju verkligen någonting att tänka på. Ja, ja, man, ut. man funderar ju på vart ska slutnotan landa. Aha. Det kan ju bara vara en ökad statsskuld och så får den vara över en tid. Men, men det kommer ju säkert vara sådana frågor som politikerna eh, lyfter. Och att Man behöver ju vara lite vaksam på att mm. bolagen nu då som har gynnats eh, ekonomiskt, att, eh, det kommer inte se riktigt lika positivt ut. Om Nej. inte nu ekonomins återhämtning fortsätter i samma utsträckning. Ja, det är det man hoppas på. Att ja. det här bara är stöd för att överbrygga liksom, ja. och sen tar efterfrågan fart i samma nivåer som innan corona. men Jag håller verkligen med. Det är ju intressant vad gäller statsskulden också. För nu, Sveriges statsskuld är ju låg och vi har ju utrymme för att mm. göra det här. Men samtidigt, i, man kan inte göra det i all oändlighet, ja. de här kostnaderna. I så fall så finns det ju risk att det kanske påverkar eh, räntorna på sikt. Eh, skulle kunna göra. så att Det finns ju också eh, risk... Alltså det, det, så här, det är inte en möjlighet, tror jag i alla fall, att ha det här i all oändlighet. Nej, nej, man kommer ju nej. vilja liksom avsluta det. Eh, alltså att, att räntorna påverkas är ju helt enkelt för att man ser att Sverige är i lite sämre skick då, om statsskulden ökar väldigt mycket. och då, då, eh, då blir inte Sverige lika attraktivt land att investera i. Nej. Eh, nej, men, så det kan ju bli en full konsekvens nej. av det. Um, och sen kan man ju bara fundera över alla de bolagen nu som har då fått stöd för att överbrygga den här perioden. En del av dem kanske inte kan klara när stöden rullas tillbaka och måste kasta in handduken. Säkert inte liksom så att det blir en sån omfattande konkursvåg men det kan ändå på marginalen komma en del fler bolag som tvingas kasta in handduken. Förmodligen de mindre eh, givetvis, men, ja, men de påverkar ju indirekt. Ja, det gör med. Förhoppningsvis är det ju bolag. Nu pratar jag inte om börsbolag kanske primärt, men ja. när jag tänkte den stora bilden så hoppas man ju att det i så fall då är bolag som kanske, eh, förstår mig rätt, ska gå under ja. för att de inte är sunt skötta från början. Eh, det är ju så när man pumpar ut breda stöd mm. eh, inom finanspolitiken att de träffar ju väldigt brett. Ja. Så de liksom går ju till de som verkligen behöver, som har en sund verksamhet men som behöver det här som är brygga då för att överleva. Men de går också till företag som kanske inte är välskötta ja. eh, men som nu överlever. Alltså det blir inte det här hur ska man säga, naturliga urvalet att Nej. företag som inte är sundskötta går under. Utan de gynnas också nu följer med. Så att, eh, förhoppningsvis är det ju de som trillar bort sen då. Ja. Eh, så att det istället kan komma nya företag som är välskötta. Istället. Exakt, men, men det, ja. några säkert välskötta eller semi-välskötta mm. kan ju också trilla under. Så kan det ju bli. Um, och egentligen handlar det i slutändan om väldigt mycket vad har vi för typ av sentiment i marknaden? Ja. Nu tror vi ju på återhämtningen. Nu tror vi att den kommer att hålla i oss. Så länge vi har den förhoppningen och framtidspositivismen mm. um, så, så finns det ju liksom... Eh, är allting rätt gott. Man bara hoppas nu att det inte det där ska vända sig. Mm. Och En ökad konkursvåg eller alla de här permitterade som då kanske inte heller får gå tillbaka till arbetet mm. utan blir eh, direkt sparkade eller på annat sätt inte får samma arbetsuppgifter eller liknande. Eh, man hoppas inte att det spiller över. För just nu har ju bolagen ganska god momentum. Men man behöver vara lite, eh, ha lite i åtanke. Vad är förväntningarna mm. framåt? Mm. För det blir att, att fortsätta leverera i Q3 i, i linje med det här som man nu faktiskt då överträffar. Mm. Mm. För nu kommer nog analytikerestimaten vridas upp lite och den allmänna positivismen kommer, om den håller i sig, naturligt driva upp kurserna ytterligare lite. Ja, och en sån, en sån effekt tror jag man ser redan under... Om alltså man tittar på ett betydligt kortare perspektiv, bara under rapportperioden så är det ju lättare att överträffa förväntningar i början av rapportperioden. För förväntningarna skruvas upp även Exakt. under tiden som rapportperioden äger rum. Så att det blir ju liksom lite mer uppförsbacke för de här som ligger lite senare yep. och ska rapportera. Därför att då, då, ja, men nu, nu se, tänker man att ja, det, det, ja. det här blir ju helt okej. Eh, så då förväntar man sig ännu lite mer av dem. Så att det är klart att det, där, eh, det skruvas ju upp hela tiden. Eh, men, men, eh. men, men om vi kikar lite på bankerna, då, för de har ju också nu kommit en hel del av dem. Uh, där är det ju ändå intressant att observera just kreditförlusterna. Uh. Ja, De säger ju någonting om konjunkturen på samma sätt som verksamhetsbolagen gör det. Och det, alltså det är väldigt svårt, Nu har ju de fyra stora bankerna rapporterat. Det är väldigt svårt att jämföra dem med varandra därför att man gör på så olika sätt vad gäller kreditförlusterna. Det finns ju de här redovisningsreglerna att man ska reservera för ja. framtida kreditförluster i ett tidigare skede. Ja, just det, ja. e, IFRS 9. 9. E, och Det där gör man på lite olika sätt därför att man har lite olika modeller för hur man ska göra det. Ja. Alltså Modellerna bygger på en konjunkturbedömning men också hur har den här typen av kund Mm. Hur, hur, hur har förlusterna sett ut från den här typen av kund tidigare? och så finns det massa olika men De där modellerna ser olika ut. Men det är också en de baseras också på en bedömning av konjunkturen. Mm. så att, Är en bank mer pessimistisk i sin bedömning, ja då blir det ju större kreditförluster. Ja, som man tar eller avsättningar. Nu. Avsättningar, ja. men det bokförs ju som Exakt. kreditförluster. Ja. så att Där fick ju både SEB och Nordea framför allt, har ju tagit de här tunga posterna mm. och äh, äh, straffats lite grann för det. Även om jag tyckte att till exempelvis Nordea såg ganska bra ut, mm. den rapporten. Äh, men till i början så såg det, om man läste bara rubrikerna som kom direkt efter rapporten, att då såg du nattsvart från Nordea. Och sådär. Men liksom, det beror ju lite grann på de här. De tar framtida mm. förluster. Äh, Mm. Nu, och det beror på att de gör en sån bedömning och för att deras modell för att göra den här bedömningen ser ut på ett visst sätt. och Det går inte att jämföra riktigt rakt av med Handelsbanken, för då Handelsbanken har sin modell. just det Uh, och det kan man ju uh, tycka att det är lite problematiskt då, kanske ja, när det, det ligger det. rätt mycket subjektiva ja. bedömningar. Ja Det är absolut subjektivt och det, det ställer till det för analytiker. och Det ställer ja. till det det för... Men som sagt, det kanske skymmer lite grann för Nordea såg underliggande tycker jag rätt bra ut. Det ser ut som att eh, eh, det här omstruktureringsarbetet som man håller på med inom Nordea, det här arbetet med att få ner kostnaderna, att det, liksom, det fortgår. Det ser ja. ganska bra ut. Alltså, det skymdes ju då lite grann av att man tog de här tunga kreditförlusterna. Ja. Och då var det ungefär hälften som var verkliga kreditförluster och hälften som var såna här bara konjunkturberoende. Mm. Men det man kan säga om bankerna generellt är också att det är låga, verkliga kreditförluster. Vilket är positivt yep, exactly. ur konjunkturperspektiv konjunkturperspektiv. Ja. Och kanske då förvånansvärt låga givet vad, vi, vad man kanske trodde eh, om det här första halvåret. Ja året. exakt, men det, det, det ligger ju i linje med ja. det vi har fått från verkstadsrapporterna nu. Att Det har inte varit så här riktigt lika blodigt utan eh, eh, så som det ser ut nu i alla fall. Men sen, som sagt, osäkerheten är ju stor och blir det så att efterfrågan på mer eh, eh, permanent basis går ner ja, då blir det ju en annan femma ja. i det här. Nej, men andemeningen med att de ska avsätta framtida eventuella kreditförluster är ju bra. Den är ju sund. För mm. Historiskt sett har det varit problematiskt när en bank får enormt stora När det oförutsäga. kommer oförutsedda. Men, men vi pratar ändå ganska ordentliga kreditförluster. Nordea har gjort nu under första halvåret 852 miljoner euro. Och Swedbank tror jag uppgick till 1,2 miljarder kreditförluster. Där förväntningar... De tog ju stor smäll också i första ja. kvartalet. skulle ska ja. vi ha med oss. Äh, och precis. Ja, Swedbank, det här är ju för det här kvartalet, andra ja. kvartalet. Bara. Ja, och de, så de var ju redan i första kvartalet, då, lite mer, tog Exakt. i lite mer från tårna. Då, till skillnad mot exempelvis Handelsbanken som var i första kvartalet och fortsätter att vara det. Ja. och Även Danske Bank, då, som inte räknas av de här fyra storbankerna, men de börjar ju bli mm. väldigt stora. Även. Ja här i Sverige. Så kreditförlusterna för andra kvartalet var en miljard. Där då förväntningarna var på ungefär 1,7 mm. nästan. Så att Än en gång, då förväntningarna var väldigt lågt ställda och ja. man lyckades faktiskt överträffa det här. Mm. Men, det... men återigen, svårt ja. att dra jättestora slutsatser ja. just för att... Förväntningarna var kanske överdrivet låga. Ja, precis. Men också just det här att regelverket kanske är tydligt men de interna modellerna skiljer sig. Ja och bedömningarna ja. av konjunkturen. Mm. Det är ju att det kan skilja sig så mycket mm. från mm. estimaten och det, det faktiska. Exakt. Och sen kan man också säga vad gäller estimaten var det väldigt spretigt också. Ja. Eh, för det som vi ser överträffar förväntningarna, ja, det var ju det snittet. Men när det gällde kreditförlusterna, så, eh, om det var i SEB, alltså det var enormt spann ja. vad man förväntade sig från enskilda analytiker. Va? Ha. Så att det, är, ja, det är spretigt där ute. Det är väldigt spretigt. Och det är väl än en gång en påminnelse om att förväntningarna ur ett snittperspektiv är väldigt lågt ställda. De lyckas man överträffa. Mm. Men, men så här, krisen är inte över. Nej. Utan det är fortfarande en, en väg tillbaka. Men det ser åtminstone inte lika blodrött ut Nej. som man förväntade sig. Nej, precis. Så ja. tycker jag tycker absolut man kan sammanfatta det. Ja. Och Återigen, det är liksom ett ökat fokus överlag, det började redan första kvartalet, på kostnader. Mm. Bankerna har ju varit ett tema länge eh, vilket beror på att det är väldigt kostsamt att driva bank ja. med en digital omställning. Handelsbankens fall exempelvis, då har du det här fysiska kontorsnätet och sen så har du en digital omställning och så har du regelbörda och sen är det ju väldigt mycket pengar då som eh, av ja, men i bank exempelvis, då, som går iväg för penningtvättsåtgärder. Ja. Det kostar väldigt mycket eh, samtidigt som konkurrensen ökar på flera områden. Så att Kostnaderna måste liksom ner ja. om vinstnivåerna ska behållas. Men även i verkstaden så har de senaste kvartalen tycker jag pratats mer om kostnader av naturliga skäl. Man måste liksom slimma och vara lite mer snabbfotad och vara lite mer Redo. Ja, och det är fördelen, att man började ju redan den här omställningen 2019. Ja. Så att nu när det här kom då som ett, ett snabb expresspaket med konjunkturnedgång så var man ändå förberedd. Ja, man, var man hade tänkt det. att konjunkturen kommer att börja vika ja. Om vi tittar på Volvo, så är Volvo är ju verkligen tycker jag, ett mm. annat bolag än vad man var jämfört med finanskrisen. Mm. Alltså då var man ju liksom mer en koloss. Nu är det ju lite mer man har liksom koll på marginalerna. och Man är lite mer snabbfotad och kanske kan genomföra åtgärder på ett annat sätt. Ja. Så att, På det sättet så går man ju ändå in i det här. Liksom i lite bättre form. Eh, precis, Men även där behöver man väl ha fått ganska mycket permitteringsstöd? Absolut, Absolut. men man jobbar även med ja. kostnader. då, var de tydliga med i, i rapporten. Men, men framförallt så tänker jag ju på lönsamheten i Volvo som har förbättrats enormt under många kvartal innan det här. också. Då. Ja. Mm. Jag eh, hittade statistiknyheter från SCB eh, och liksom vad industrins orderingång, den är ju lite intressant att följa. Det blir lite laggande eh, för nu har vi från maj, men då ökade ju ändå industrins orderingång jämfört med april. Så Det säger ju också någonting om att det var kanske inte riktigt så blodrött, ja. för orderingångarna började komma tillbaka. Ja, men jämför man med maj 2020 mot maj 2019 mm. så är ändå industrins orderingång ner ungefär 18%. Nu är inte Sverige bara ett industriland och det är inte det enda som lyfter eh, ekonomin men den är ändå värd att ha med sig. Mm. Sen är ju det här då som sagt laggande lite för det är ju publicerad eh, majdata. Mm. Man vill veta nu, juni är ju den mest definierande månaden mm. för då har ju de flesta länderna öppnats upp yeah. igen. Absolut. Och framförallt här nu under juli-augusti kommer det öppnas ännu mer. och Vi kommer återgå mycket mer, eller försöka åtminstone. Försöka, för det blir ju verkligen den, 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 den eh, allomfattande frågan på något sätt. Ja, ja. Men hur går det här återöppnandet nu? Det är ju det som allting hänger på. Visst, produ produktionen kommer igång men får vi en andra virusvåg så kanske mm. det inte spelar till viss mån spelar det roll om man stänger ner, vilket jag inte tror att man kommer göra i samma utsträckning. Nej, det, det känns inte som att nej, nu har det har vi lärt oss. Och även om nej. man stänger ner så kommer man göra det mer kontrollerat. Ja, det precis. kommer inte vara samma chockartade. Nej, nej det, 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 tror, det ligger ju inte alls i korten nu, vad man nej. har från politiker. Det, liksom det, det känns väldigt långt bort. Men det kan ju fortfarande påverka människor. Mm. Har man om en andra virusvåg, det sprider sig igen, då håller man sig mer inne och då konsumerar man mindre. Och man, den ja. ekonomiska aktiviteten kan gå ner ändå. Ja. Så att Det kan ändå påverka människors beteende eh, på ett sätt som ju inte gynnar <laughs> en snabb återhämtning. Ja, exakt. Så att Det finns ju fortfarande faror som lurar kan man ju säga i det här. det är det ju, Nu Den får man ju ändå ärligt erkänna att man trodde ju, i och med att många, många permitterades. En del har ju faktiskt fått sparken. Mm. att Man trodde att konsumtion skulle gå ner ganska mm. kraftigt. Mm. Men så har det ju inte sett ut. Nej. utan Folk har ändå varit ganska flitiga på att spendera. Ja. Uh, och Det kanske kan finnas en förklaring i att uh, det, det liksom sett ur inkomstperspektiv vilka det är som har blivit permitterade och fått sparkande. Mm. Mm. Uh, det är ju generellt sett inte höga eller medelinkomsttagare Nej. Nej. utan det är ju de längre ner. Mm. så Det har inte slagit lika hårt på konsumtion. Nej, det har inte. Sen tror jag faktiskt att permitteringsstöden har gjort ganska mycket ja. i Sverige. Ja. Eh, därför att det är ju den här diskussionen tänker jag, med utdelningar och permitteringsstöd som fanns och pekar man på att ja, det är ju ett bidrag till arbetstagaren. På ett, på ett sätt är det ju det eh, att arbetstagaren inte går miste om sin inkomst. Ja. Eh, An, liksom, alternativet är ju a-kassa. Mm. Eh, jag tror faktiskt att vad det gäller Sverige så har permitteringsstöden gjort väldigt mycket. Och det gör ju också att det finns en osäkerhet, som vi pratade om tidigare, mm. var det tar vägen nu då, mm. eh, eller senare när, när det här eventuellt då, uh, rullas tillbaka. Ja. Ytterligare en intressant tanke är ju att alltså, många är ju trötta på att sitta inomhus. Mm. Nu är det inte så många som sitter inomhus för att nu är det sommar, nu är det bra mm. väder det öppnas upp. Skulle fråga, fråga väldigt många så skulle de nog inte vara helt medvetna om att det är en pandemi fortfarande. För den där börjar ju ligga försvinna från medvetandet. I stan? I stan kanske ja, runt om i landet. Ja, alltså, jag, märker ja, en ganska tydlig. Mer. jag märker en ganska tydlig skillnad, för jag bor ju utanför Stockholm. Men de gånger jag är inne i stan så tycker jag att man märker att här är det Folk. Alltså, här har inte folk. Ja, det är jättetätt på restauranger. Och så. Ja. Så det är en väldigt stor skillnad tror jag. Ja. Eh, och man, jag upplever det också. Eh, var man befinner sig i Sverige. Och, dess, och Sen kan det finnas någon form av generationsfråga också. ja absolut nu kan ju fler och fler konstatera att det är liksom äldre som drabbas mer ja. av det. Alla blir sjuka och det ska man verkligen inte underskatta. Mm. Mm. Att, alla kan bli sjuka av det här. Så att, fortsatt försiktighet är ju rådet. Jag Håll avstånd ja. för guds skull. Tycker Men, jag. Men man märker att det är liksom så här, man glömmer av det lite. Ja. Man märker av sig själv. Det finns en trötthet, absolut. Ja. Ja. Men så är det. Och Det är bara att undra hur folk Kommer att börja tänka kring att gå tillbaka till kontoret? Mm. Mm. Kommer man vara så sugen på det där i augusti, september? Nej. Det kanske var lite nice också att få den där flexibiliteten att sitta hemma. Och Fler och fler arbetsgivare inser att det här funkar ju ganska bra. Ja. Vi kanske inte måste betala jättemycket pengar Nej. för det här enorma kontoret mitt i stan. Vi kanske kan till och med spara in lite pengar på att ganska stor del av arbetsstyrkan jobbar hemma, hemifrån. Mm. Eller att man, och, och Det där skulle ju sin tur då kunna påverka fastighetsbolagen med ja. exponering mot kontorsfastigheter. Så Det finns ju många konsekvenser i, liksom, i längre fram som vi inte riktigt kan överblicka Nej, exakt. just nu. Eller att också företagen inser att vi kanske inte behöver betala så mycket löner till alla anställda. Vad gör de? Man ja. att någon satt hemma men verksamheten rullade på ganska ja. väl ändå. visst äh, sen Med det ja. sagt, äh, alla liksom små tweakar ju kanske lite här och var. Mm. Men det kan ju komma sådana saker som man funderar på. Det kommer inte dra över en kam att, nej, men det, att, det är intressant att en tredjedel och, och, behöver gå. Men... Nej, men det är intressant att fundera kring just när man ser att ja, men det här, det här funkade ganska bra. Och jag tror att det är många som får omvärdera sina förutfattade meningar om hur man måste driva en verksamhet. Uh, när det faktiskt, jag tänker då framförallt på att uh, man kan sköta saker ganska mycket på distans med mm. teknikens hjälp. Så att det att jag, ja, jag tror ju att allt det här kommer att bidra, eller jag är väldigt övertygad om att det kommer att bidra netto positivt. Mm. För i sådana här väldigt transformerande tider så tänker man efter mycket mer. Man, mm. man ifrågasätter, man lyfter på stenar. Uh, megatrender som har pågått uh, liksom pushas fram ännu snabbare. Digitaliseringen tar ytterligare fart. Men globaliseringen backar. Globaliseringen backar. Det vet vi inte. Men, liksom, men det börjar ändå ja, vackla lite grann. Exakt. Och det här... Eh... Ja, men globaliseringen och att man kanske vill ha större lager. Och ja. sådär. Mm. Men jag tror att det vägs upp av produktivitetsförbättringar. Mm. Att tidigare har man liksom bara lunkat på. Aha, ja. 2019, det var som 2018 fast ja. lite någonting. Och 2018 var som 2017 fast ja. lite någonting. Ja. Men 2020, då var liksom, allting sattes på Allt sin spets. Man börjar fundera över okay, vilka interna processer behöver vi? Kan vi eh, automatisera? Kan vi springa snabbare? Kan vi justera lite mm. sådana här saker? Det här är ju det som driver produktiviteten mm. och den tror jag kommer att gynnas starkt av en sån här transformerande mm. tid. Det tror jag med. Ja, men, men det vill ju också till då att man ner på egen individ och investerare investerarnivå funderar över hur kan man dra nytta av det här? Hur kan man själv fortsätta vara relevant mm. och hur de aktierna i ens portfölj är fortsatt relevanta och mm. liksom optimera sin produktivitet. Exakt. Nej, men det, det är många intressanta frågor som många egenföretagare yeah. måste ställa sig yes. nu. Eh, att man, man inte ställer in utan ställer om. Yeah. Jag säga. Att man, hur kan och, man dra nytta av det här klimatet nu? Och det är det, är det människor gör. Alltså det är lätt att bli en pessimist i ett sånt här scenario. Allting är dåligt, mm. och det är katastrof och det är externa faktorer. Eh, men, men man ställer ju om. Mm. Det är väldigt få som bara sätter sig ner och ger upp. Utan alla, okej okay, det här är förutsättningarna. Mm. Nu får vi fundera. Vad kan vi göra av det? Mm. Vad funkar fortfarande? Vad funkar inte? Mm. Ja, då behöver vi testa nytt. Man ska inte underskatta de där liksom små förändringarna som sen kan bli eh, stora man bollar. Man ser dem som, liksom, eh, som förstärker som förstärker i det här fallet, så är, som du säger, förstärker redan rådande trender till väldigt stor del. Ja. också, Som liksom accelererar. Det har vi sett på Många teknikbolag inte minst. Exakt. På börsen. Och, eh, ja, men vinnarna, stora vinnarna än en gång, det, det har ju lätt att konstatera nu men det är ju de här digitala bolagen mm. som, yeah. som är väldigt digitala. I, i, redan innan men har ju nu då kunnat framstå som mer attraktiva bara ur ett investeringsperspektiv. Eh, och Inte minst då ur ett lönsamhetsperspektiv också. Att yeah. Verksamheten har inte behövt sättas på paus utan de har kunnat eh, fortsätta på. Ja, de har ju det. de har kunnat eh, eh, alltså man, man måste alltid tänka på vad det är man jämför med när man ja. tittar på dem där. Eh, man kan ju tänka, ja, men kan Google växa mer nu? Mm. Går det ens? Ja, för de har inte jättestor del av den totala reklamkakan Nej. eller annonsmarknaden ja. jämfört med traditionella medier. Där kan de växa jättemycket. Alltså det, det är Och så Tesla, ständiga Tesla. Wow. <laughs> <är> ju, <Ja. laughs> oh, wow! Det är också en sån eh, som man måste förstå vad det är man egentligen köper när man köper en så alltså Man köper ju någonstans en... en eh, du köper, man köper inte idag? Utan du köper nej, ju man, köper, ju, fast man köper inte bara Tesla, man köper ju hela tanken om att hela bilmarknaden mm. ser helt annorlunda ut om ett antal år. Ja. Och att Tesla är såklart det bolaget som har tagit täten. Det har de ju gjort nu. De ligger ju väldigt långt före eh, många konkurrenter. Så att Man köper på en bild av en total omstrukturering av bilmarknaden. Eh, så det, det, jag får ofta den frågan. Är det en bubbla i Tesla? Ja, jag, jag är helt med på att så här aktierna har stigit jättemycket. Men det kanske inte alls är en bubbla. Om det nu är så att vi får den här totala eh, omgörningen som ju ändå är någonstans på gång. Ja, verkligen. Men det är också väldigt många frågetecken. och allt sånt där. Absolut. Men det är Min poäng ja. är bara att man måste titta på saker på rätt ja. sätt och veta vad man jämför med. Ja. Det är en bra påminnelse om att börsen handlar ju inte om idag utan den det är en handlar bra om, om ja, och Ska man vara helt ärlig, så ju mindre fundamentala faktorer det finns ju mer utrymme finns det för potential. Och Är det är någonting det. som säljer så bra på börsen så är det potential. potential. Men, men, håller du med om det här då? Att, jag tycker ju att ju sämre det har sett ut i den reala ekonomin desto mer framåtblickande ja. har börsen blivit? Ja. ja. Det, och det är exakt det... potentialen till återhämtning. Det ser riktigt ja. illa ut nu men liksom, Ännu längre fram. Då, då kommer det se bättre ut. Och vid det laget ja, men då har vi hittat ett vaccin i vilket fall. Och så, ja. Ja. Eh, så där kan man alltid resonera. Och sen kan man alltid eh, sänka förväntningarna jättelågt här och nu. Och då kan de överträffas och det blir ytterligare en trigger för börsen idag. Ja. Så att det är, eh, börsen är ju verkligen, man tar fasta på en sak om man är väldigt pigg på mm. potential potential. Mm. Det, det är ordet. Förlåt. Det är verkligen ordet. Eh, en ytterligare spaning som vi inte hunnit prata lite om avslutningsvis också. Svenska kronan. Mm. Eh, det är ju också lite ironiskt en sån här sommar när man inte får resa. Eh, kronan faktiskt blir lite starkare. Surt. Surt. Man vill åka till USA nu. Va? Kronan har ju stärkt sig med 3 mot ja. dollarn från årsskiftet sett. Eh, den försvagades i inledningen av kraschen men ser man från liksom marsbotten så är det ju en ordentlig kronrusning. Då har den väl en och gått ner lite grann? För det var upp, jag tror att det var en ännu tydligare eh, förstärkning. Eller? Säkert, nu, ja. nu kollade jag eh, mot årsskiftet. Ja. Det beror på vad man jämför lite. Men eh, Den ligger ungefär tre, eh, eller så det ut som nu i alla fall. Mm. Sen dock, kronindexet som mäter mot ett gäng olika valutor. Den är också 3% mm. upp från årsskiftet. Sett. Ja. Och Det är ju surt om man då hade tänkt att ja, äntligen så behöver man, typ man känna sig fattig när man ja. <gör> reser. Eh, också kanske lite surt framöver för mm. exportbolagen. Eh, ingen stor diskussion nu, Nej. men vi vet ju alla att man har gynnats i perioder väldigt mycket av den stora kronan. Ja. Eh, så att det har ju varit lite kronboost på exportbolagen och i våra fonder. Det ska man ju ha med sig också. Ja. Våra, eh, våra allra vanligaste fonder, globalfonder, har ju gått eh, väldigt mycket bättre faktiskt de senaste åren för att eh, det har varit den här ja. Och nu börjar ju, eller Åtminstone så här inledningsvis så ser det ut att vara lite annorlunda. Ja. Eh, nu börjar ju kronan förstärkas. Det är ju ingen, ingen markant markant förändring efter fem, tio år av fallande krona. Det är det på svag nivå historiskt, ja. men det handlar ju mer om... Eh, Vart att det, kan det här bära framåt? Ja, exakt. Eh, och, och Det är ju lite ironiskt på något sätt att men varför är den stark? Mm. Ja, lite grann för att Sverige har blivit ett högränteland. Vilket ja. också kan verka helt paradoxalt för vi har nollränta. Men det är ju ändå så att Riksbanken är väldigt tydliga med att här är det ingen räntesänkning Nej. i sikte. I relation till de andra länderna? I relation till de andra länderna som ändå är lite mer vaga vad gäller just det. Även om de väl kanske också har varit så här, man vill helst inte ner till Nej. minus. Men... men så det, det är väl det. Det är att Sverige har varit ett öppet land ja. också under den här coronan. Vi har ändå kanske, tänker man sig, ett visst försprång i återhämtningen för att vi inte har haft den här totala nedstängningen. Mm. Eh, sen tänker jag också att det kanske är ett allmänt bara ökad optimism. Därför att pessimism som sin sida tenderar att trycka ner ja. små eh, valutor i så här små skvalpiga valutor som i ett exportland som, krona. Då, som Sverige, ja. som kronan. Eh, jag tror att det är de anledningarna till att den har stärkts. Mm. Eh, men det känns ju inte... Sen vet man ju inte heller. Det kan ju också ändras om det visar sig att Sverige inte har... För allt är ju det här relativa. Det är ju ja. hela tiden det här relativa mot eh, EMU och, och mot eh, USA förstås. Mm. Och Om det visar sig att Sverige inte har den här fördelen vad gäller eh, återhämtning exempelvis, då kanske det Exakt. Och man kan inte utesluta ränteförändringar heller. Ja. Även om de har varit Nej. väldigt tydliga. Men ja, är... de har varit väldigt tydliga. <laughs> Men det har de varit historiskt sett också. Ja, det är sant. Och sen, sen... Sen har de ändrat sig. Får, får vi liksom en förvärrad ekonomisk situation då, då sitter de ju inte i så mycket annat val än att vi behöver boosta ja. igång. Eller, så här... det är ju stödköpen som har varit ja. eh, eh verktyget framför andra och att man snarare har utökat vilka sorters papper man ja. väljer att köpa. Men För mig så är det ganska tydligt att noll är ett golv för Riksbanken. Men självklart. Just nu. De skriver en mening också i, i penningpolitiska beskeden att eh, ingenting ska uteslutas. Du, du har rätt. Det, är det någonting man har lärt sig av 2020 så att det är mest otänkbara till och med är tänkbart. Exakt. Och det är, tror jag, en ganska Kanye bra West slutning. kan bli president. Till och med kanske Kanye West kan bli president. Ja, det är den cirkusen vi står inför hösten. Ja. Uh, så att Det blir otroligt spännande att följa det. Mm. Men uh, nu tänkte jag nog att vi ska springa iväg och ha lite sommar igen också. Ja, men vi gör det va? Vi gör det. Ja. Men Sparpodden, den kommer ut varje onsdag som vanligt. Uh, så vi har lite förinspelade gottiga avsnitt i lagret. Så att det är bara att fortsätta att lyssna. Men vi säger tack för oss. Ja, men Det gör vi. Ha en fin sommar. Så, ja, ha en fin sommar så ses vi igen nästa onsdag.